Det är inget farligt om man ska göra så. Det är liksom, man ska bara, vad heter det, man ska vara lite lugna och bara försöka, vad ska man säga, försöka bara ta det lugnt. Det kommer gå bra. Mamman bara ska slappna av så kommer det gå bra. Och var försiktig med er, för om ni inte vet det här, kroppen är jätteviktigt. Så var rädda om.